Okay, dann haben wir Tun, Mu, Skibo, Cupie. Kjekt å få han her. Dette vel... Vinner runde to. Så, ok, Chrome mot Lucina. Send han offstage. Ganske like prosent. Ganske like prosent. Tonn med krom. Hvis jeg vet, så har han en ganske bra Lucina. Rart at han spiller krom. Og skutt og QP blir ikke edgeguardet. Åh, se på den komboen. Up air to neutral air. Unngår. Veldig høy prosent på begge to. Og bommer med bom på grabben. Tror han oppdraver seg på en grab-bombo der. Hun holder han på kanten. Tar og ender seg selv med en oppe. Så er det masse jabber. Å, skipper QB, kommer tilbake. Tar rollen hans med en downhill. Down smash. Å, oi, det er ikke snilt. Det er ikke snilt, Ton, å gjøre footstool. Hvorfor gjorde du det? Lese rullen. Bombe litt. Ja. For F-smash tar endelig Skiver Cupie stock nummer to av to. Ligger ikke langt bak hverandre. 8%. Så masse neutral air på to. Ok. Og prøvde seg på en get-up. Catch. Bare litt trading frem og tilbake. Antek down air. Enda en jab til down tilt. Ok. Veldig lik prosent nå. Sterkt angrep på hver sida kan ende dette. Up smash! Fra... Skibo Cupie! Ok. Okay. Good one. Three, 2, 1, go! Da går det til... Okay, nå har Tom skiftet til Kazuya. Ja. Let's see. Kan jeg... Her? Ja. Se på det. Allerede på 100%. Nå er Kazuya farlig.
har en insta-kill nästan. Så... Oh, okej. Okay. Tillfällig upp med. Tar han ut. Ja, se på dessa farliga komboarna. Åh, skriver Kupi. Tar en slow tom med en F-smash. Ja, bra. Men man må vara försiktig. Det är väldigt hög procent. Okej, okay. De går off stage. Tar tillbaka kontroll. Sänder upp någon laser här. Åh! En F-tilt. Sen är stackars Kupi rätt ner till blästzonen. Okej. Okay. Ännu en grävkombo. En ny tar B. Och... nej, det... nu var han inte snill. Den gjorde vunnet. Okej, han går Kazuya. Han är väl Anton. Men så ska vi gå Kupir på vårt henne. Okej. Den är spansi. Okej. Inte bra, inte dålig öppning. Chapt hentai in igen. Tom. Man spelar försiktigt. Ja. Stackars sent rätt det blev sån. Okej, nu har han för mycket rage så att han kan göra komboarna sina. Ja, den virker framdeles. Pröver och edgeguarda. Får det inte helt det. Oh, nästan backthrow. Inte kill move helt ännu. Pröver edgeguarding. Yes. Den... Där är den. Rage art. Bara sänder folk ut allt för tidigt. Okej, en back air för Skibbo QP. Men nu må han tackla Ton tar han till 90% i en kombo. Det ska inte vara lätt spela mot Ton som Kazuya. Okej. Ja, bara sända han ut med en neutral beam. Ja, och detta är bäst av 5. Så har framdeles en chans här. Till Lucina. Och Ton har skiftat outfit. Klart det att hålla han på kanten. Ja, nu gör han bara tenhet gombonden. Nice punish. Må vara försiktig. Skriv på QP nu. Må vara försiktig hela tiden. Mot denna kalsyn. Okej. Upp tilt. Se på alla dessa kombonerna.
Kazuya här. Bygger kraftig upp och sen kommer den... Åh! Han missar timingen och blir shieldbreaker. Han blir sent ut. Skibbo och QP klarar att bygga upp massa procent. Trader med en down air. Kommer sig ut av kombon. Gör rätt grej. Kommer sig ut av dessa enkla stringarna. Tom prövar att starta. Ja, det... Nå... Tom, hvorfor tar du bara och gör detta? Vi sätter bägge tillbaka till noll. Men framdeles bygger kraft upp till 100% igen. Gott över det. Ja, ännu med en jab combo eller en F till. Jag vet inte vad det är. En ton tar det 3-1.